Vi åker till Köpenhamn för att vinna Euroleague. Nu är det dags att visa vem som bestämmer. Vi är trötta på att komma tvåa. Den här gången ska vi vinna. Nu er der kun én ting, der tæller. Alt skal afgøres. Sejr! Watch online broadcasting on UR Channel. Смотрите трансляцию на UR Channel.